Inger Johanne Wik, psykologiprofessor. Vad är det som gör en människa till en mördare? Ett val. Det är Ingmar Nyman, Rikskrim. Om din dotter nu har sett honom så kan han naturligtvis ha sett henne. Jag har en hemlighet. Vågar du höra den? Modus, premiär onsdag 23 september i TV4.